Hej Europa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag har jag tänkt att spela Dack. För att jag gjorde inte det typ, jag tror det var häromdagen. Ja. Men det här är basically fredagsvideon. Och idag är det söndag. Så det kommer även komma en, vad heter det? Jo, en Starstable Levelingsvideo. My lord? Yes, my lord? Det är bara... Elven Warriors! Det var inget. Follow me. Strange. För att jag spelade in förut. Ja, jag spelade in. Och sen klickade jag typ här. Tyvärr. Så att, vet du, då kom så här min Skype upp. Och då så kraschade det. Och jag bara, nej. Eller jag kunde inte klicka på någonting för att... Oh my god, jag kan inte prata, jag kan inte göra två saker samtidigt. Det kraschade det för att... det kraschade inte, men det var så att jag hade, vet du det, alltså den här musen... Vet du det, på datorn, alltså jag kunde inte göra någonting, så that's why. That's why. 430, ingenting. Jag har så mycket pengar så det spelar ingen roll egentligen. Oh la la. Trupper, såna här trupper vill vi ha. Elves! För... Onward! Noldor in armor. Armorer. Men vi behöver egentligen inte den, men det talat, för vi har Noldorin, nej här, Noldorin Bladesmith Guild, för att, oh yeah, good as fuck. Alltså jag tänker nu att jag vill helst bara träna elittrupper från och med nu, för att, oh my god, på 7 drag! Vänta. Nej. Då förstår jag. Eller, nej. Nej, jag tror att det bara tar 7 drag för dem att fixa sig. Det är skitbra i så fall. Och vi har Gwaithymir. Alltså, jag är så glad att vi har Gwaithymir där. En sak som är lite irriterande dock är att dvärgarna är så kraftiga, alltså kraftfulla. Men vi har military access, så vi behöver inte ta Dunlrak. Men by the light of Elmeret, som är, oh my god, alltså det är en fröjd för ögonen. Come my brothers. Beautiful army. Elves. Den ska inte avge sig av än. Inte än. Nej, nej. För att... Follow me! Jag vill retraina. Retraina. Fy fan vad dålig engelska. Och jag tänker göra så att... Sire! De här två. Prins Elladan. Nej, jag säger Elladan, men det är Elladan. Och Elrohir. Alltså de har ju... De är den här uniten, men de har så här lite mer... Inspirerade av den här looken och... Mithlund Nobles. Så jag tänkte att de ska uppgraderas. De, okej. Så vilka kan uppgraderas? Du. Okej, vänta. Så basically du också. Mycket bra. Inte du, men ni kan, ja. Kan du? Okej. Så, by the light of Elmereth. Och kan du är redan klar. Okej. Sire. By the light of Elmereth. Du. Elven warriors. For the light. Egentligen resten av yes, my lord. My lord. Skit. Yes, my lord. Scout the area. Stay alert. Elves. At ease. Så de ska vi träna. Follow me. Retrina. Jag var satisfying om det fanns typ ett fort här, så kunde jag sätta in dem, så jag inte... Liksom,
Hallå, 1100 upkeep. 700. Det här är galet mycket pengar. Come my brothers. Det är så här jätteonödigt egentligen. Dornor Noston. Okej. Jag bara, paus. Be wary. Come on. I de här forten. Conceal, för att, my lord. Om det skulle ske swiftly. En invasion. Conceal our movements. Goblin grave. Så är det bra om jag har trupper, vet du det, som är Elves. Redo. Jag kan inte göra så mycket mer nu. Här uppe i alla fall. Jag kan bara se till att allt bygger. Jag vill få Gundabad att bli så här money center. Och Imladris behöver inte så mycket trupper för att det är liksom hjärtat av mitt rike nu. Just det. Bad little pieces of shit. Be gone. Nämligen. Vad heter du? Randir. Okej, jag vill inte höra det där havet för det var jobbigt. Ja, bra, då blev du bättre bara. My lord. Vilket är bra. Okej. För att yes. Jag tänkte så här att jag tänker använda By the light of Elbereth. Belfandien. Alltså jag attackerar han, men jag står typ här, så då kommer den här armén joina mig förhoppningsvis. Det kommer den. Vänta. For the light. Bra. Elves. Come and get me, you coward. Jag bara tänker. Vi kan nog vinna det här. Sire. Vänta. Bethandian, är du true-blooded or not? Vänta. Oho, han är inte ens royal blooded. Men jag vet att Kirin. Jag vet att det här är fake. För att Elrond kan inte ha fått fler söner. Ja. Oh, jag bara håller på och typ struntar runt här. Oh my god, vi har vunnit 60 veteran. Alltså inte krig, men slag. Och förlorat 4. Vilket är bra. Och vi behöver bara 4 regions till. Men okej. Så Belfandien. Over here, elves! Hallå. Nej. What do you do? Assail them! Nej, det ska vara sådär. Okej, save again. Förlåt om jag har extremt mycket. Hallå. Mycket filer. Save again. Men det är så. Okej, så våra 900 alver förhoppningsvis ska döda de här 1500 veteriner. Barbarerna helt enkelt. Så de kommer komma härifrån egentligen, om det här är
slagfältet. Fight to the end! Så vad jag vill göra egentligen är att typ... Alltså locka bort... the downloadings. Och... Ja. Jag tänker inte göra det, Starfett. Jag kan inte göra så mycket mer. Okej, och ni, hello. Ni kommer här och ni springer. Det var så länge sedan jag spelade det här. Dark. Jag är så sugen bara. Okej, jag insåg att jag har skitmycket archers. Så bara forma upp alla... Forma upp infanteriet. Och nu för tiden så bryr jag mig inte så mycket om, vet du det, om de står i så här loose formation. För att det är onödigt egentligen, tycker jag. Det spelar ingen roll alls. By the way, det kan gå. Okej, är du utanför battlet? Var är du? Vad gör The Dumbledings? Det dödade inte så många. Det kan döda deras kapten om vi lyckas. Ingen bra idé. Vi attackerar dem. Det ska vi ändra på. De ska attackera oss. Men... Jag är stuckit med ett... Det är bara att vänta på att de kommer hit. Jag tänker att det här... Oj, förlåt. Jag tänker att det här avsnittet ska bli typ så här... Ungefär 30 minuter någonting. 25 minuter kanske. Om det blir lite kortare, men... Ja. You get the point at least. Här är de. Jag tänker att min general ska vara möjlig. Flanka när tiden är inne. Vilket är väldigt bra. Jag vet det är väldigt cheesy att bara vara i ett hörn, men vad vilig älskarna inte upprivlig. Vänta. Jag ska vara ännu cheesier. Cheesigare om vi ska göra så. Sådär.
bara att skjuta. Det är det enda hoppet vi har. Jävlar, det laddar dem. Det behöver inte. Okej, det är för billigt för dem. Alltså jag spelar så här Northern Dunedain i en av mina kampanjer. Och det är så enkelt. Alltså det är verkligen fruktansvärt enkelt. Det är inte svårt. Om du tycker det är svårt. Jag, sorry, men jag förstår inte hur det är svårt, för det är verkligen så enkelt. Okej, nu ska ni tre fokusera på kroppen. De försöker fokusera. De försöker fokusera. Bara den här kroppen. Pray something changes in the course of battle, for okay. Defeat seems almost certain. That was it. Now I'm turning mad. Okay. Du. Det är berserkers. Och de är så här armor piercing. Det är inte bra. Fuck you, ni! Jaha, ni vann eran fight. Ja, men... Ni? What the fuck har ni gjort då? Gå dit. Ni går där. Ni går där. Så där. Och sen ni... Ja, jag vet inte. The battle seems to be swinging in our favor.
From such tidings does victory emerge. The enemy are badly bloodied. They have lost half their men. Our ally lies dead, slain by the enemy. We must help his men avenge him. Captain Lyron. Lyron. Ay, ay, ay. Jag dödar de här jävlarna, jag hatar dem. Eller attackera med mitt kavalli de här, för de har fights. Det är inte bra för mig och mina hästar. The enemy army flees the field. This is a clear victory. Oh my god. Vi slaktar dem så hårt. Fett bra. Alltså mina units här, de är för, alltså, vad heter det? Ja, men de kostar för mycket helt enkelt. We must defend these lands! Elves! Scout the area! Elves! We must give up the road! We will need that one! Vänta. Sådär, nu är jag tillbaka. Det var bara... Vet du det? Jag kan säga såhär, vi fick besök. Shieldbearer. The importance of figures. The importance. Okay, so... Smiths of Eregion. Region. Alltså, de är så bra. De är så bra. Jag njuter av att se deras stats. I will only address you in battle. Alltså, vet ni vad? Jag har ingen lust egentligen nu för tiden att... I respect you, my enemy. ...krig med dem. My lord. För det är bara... Jag orkar inte. Och nu kan jag ändå bygga mina skepp. Fast det är lite onödigt att åka... Vänta. Med så här. Och sen upp här. Det är jätteonödigt. Yes, my lord. Vänta, jag kommer. Så där, nu är jag tillbaka. Jag bara hörde min lillasyster så sjunga. Approach is good to see you, my friend. Alltså, how can we help? Jag vet inte jag ska säga, men typ en sång. Jag bara, what? No, we cannot agree to this now. What?
Men gud, varför då? Okej då. Glad we could reach an agreement. I'm gonna give you then. Another proposition for us then? How could we refuse such a generous offer? An honor and a pleasure. Farewell. Because they need all the money. Speak to our dignitaries. Your orders. Without question. Tomorrow's journey planned out. Yes, my lord. I shall continue tomorrow. Mordor. My lord. My lord, please stretch a hand to the arrogant elves. Approaching their dignitary. Tomorrow's journey planned. My lord. Käften, för fan. By the light of Elbereth. Yes, indeed. Oh, by the way, jag har fått. Eller jag har köpt, och idag kom, vet du det, Lord of the Rings, The Battle for Middle Earth. Jag har fått det spelet idag, och jag är så glad för att ärligt talat, det är ett ganska dyrt onward spel. Och det är, at ease. Your will, my lord. Det är svårt att få tag my lord på. Swiftly, form up. Jag tycker det låter så himla högt, vänta. Speech. You have something in mind for our people, så noble är one? Bättre. My lord. Men, ja. Det är enda turnet, jag har inte gjort någonting. Flyttar in i stor lite. Miljön. Det fjärde, alltså mest kraftfulla. Okej. Ah. Oj då. The power of the Gundabad enemy is growing. His war on the Gundabad. I stupidnät. Okej, jag har, jag kan inte se. You're stupid, mate. Ach, my lord. Yes, my lord. Vet ni vad? Då kommer jag cheesy. Då kommer jag vara cheesy. As you wish. Without question. As you wish. Okej. Okay. Notera vad jag gör nu. Kolla. Yes, till alla my lord er som vill lära er. Jag vet att de... Oj. Aha. Upsi. Oho. Äsch, skit i. Så här gör man om man är trött på. Yes, my lord. There is something you wish to speak of. Give region. Gundabad. Här, tjup. Och, men jag vill ha er karta och jävligt mycket pengar för det här. Alltså, shit ton. The answer, I'm afraid, is no. Another okay wise proposition. Det går bra med 7000. We must decline. Another proposal. Very good. We cannot refuse such a generous offer. You bring words with me. Farewell. Okej, se och lär här. What? Nej men fucking come on. Ja, okej. Men bra det här gick då. Nu tjua. Jag hopp.
Ah. Elven warriors. Yes, my lord. Jag gjorde här i min Elven warriors kampanj. Och då gick det inte så här. Onward. At ease. Då blev det inte så här. Men ja. For the light. Elves, come on. Elven warriors. Onward. Be vigilant. My lord, approaching quietly. I shall continue. Varför fick de så jävla stort garrison? För att förra, för jag gjorde så i min Northern Dunedain kampanj. Jag sålde, vet du det, Gundabad till, vet du det, Harad. Och då så hade den inget garrison. Sen tog jag min unit som jag hade där inne, bara plopp in med den igen. My lord. Tomorrow's journey planned out. Aha. Det här var smart. Follow me. Sire, onward. Elves, come on for the light. So där. My lord. Och sen så. Come on for the light. Onward. Yes, my lord. Elros. Okej. Speak to our dignitaries. Come, my brothers. Like the wind. Scout the area. What? Over here, elves. We will need that one. Scout the area. Orders completed. We will need... My lord. Randir. Approaching quietly. It will be an honor defeating you. Hmm. Oh, snart är det klart. Klart. Bless you, noble ally. It is an honor. Men ja, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och om ni gjorde det så får ni jättegärna like och subscriba. Jag tror den här, alltså jag avslutar nu för att jag vet inte hur lång den blir. Och jag vill inte att den ska bli typ 3000 år. Så ja, vi ses i nästa video. Bye!